final SS, sista matchen för i år i den här turneringen, och det är en final och det är en timme kvar. Hur känns det? Ja, det känns lite extra, det måste man ju säga. En final är alltid något extra, och det är inte så ofta man får spela de här jättestora matcherna, utan en final brukar ju bara vara en gång per säsong, och nu har vi nått ett mål här som vi satt upp i augusti, och nu är vi där, och nu ska vi göra allt i vår makt för att stå där som en slutsegare också. Är det någon skillnad i tändningen från de tidigare matcherna nu när det som sagt är en final? Nej, det är kanske lite mer extra spänning där inne. Men jag tycker vi har haft en enorm fokusering även de andra två matcherna. Det har vi ett måste för att vi ska gå vidare. Så att, jag tycker det känns en väldigt bra och lugn harmoni. Lagom spänning, men kanske lite extra, och det ska det vara. Vi har en hel del som följer oss på alla möjliga kanaler hemma. Har du någon passning att skicka hem så här en timme för match? Nej, jag hoppas verkligen att vi kan bjuda upp till en riktigt bra kamp, och att ni stöttar oss så mycket ni kan hemifrån, och vi känner att ni är med oss helt enkelt. Ett stort tack till alla som har följt oss under den här vistelsen här i Bratislava.